Jag tror ju att Riksbanken måste börja mäta bredare målvärdena än bara KPI. För det är ju otroligt. Det här är Ida Nordlund. Finanspolitiken här. Hon är gift med Mattias Karlsson. Nu får se att vi går in i ett lågkonjunktur nu med ett strukturellt. Mattias tycker om att lösa problem. Är det så att kronkursen ska försvara att få en bataljon på Gotland som. Nu vill Mattias jobba i riksdagen. Det är av största vikt och kan vi få den inte. Klarar vi inte av det, då är det ju precis som vi har sett under de sista åren från 2010. Han är alltid så här. Sjukskrivningarna ökar. Jag menar laglydiga jägare. Ida vill också att Mattias jobbar i riksdagen. De behöver ett nytt vapendirektiv. Man kan som innebär att man kan tro att det går att rädda oss från handelskrig, men då måste den till. Hjälp Ida. Kryssa Mattias till riksdagen. Till snälla. Handla om tarifferna. Du ska ju ändå komma ihåg att LKABs stålproduktion